Okej. Vad gjorde ni när ni satte ihop apoteksteknikerutbildningen? Ja, vad vi gjorde var ju att försöka tänka nytt, tänka annorlunda. Vad är det för skillnad att ha en fysisk undervisning på plats i en miljö i lärarrummet än att ha den på över nätet? Vad är det för skillnad? Och det var inte helt enkelt. Det tog tid att tänka nya strukturer. Hur gjorde ni när ni fick 30 kursdeltagare som bor på olika platser runt om i Sverige? Hur vi gjorde, menar du? Ja, med kurs. Hur tänkte ni runt kursen då? Ja, den skulle vara mångsidig, den skulle vara tydlig, en tydlig struktur, den skulle passa så många som möjligt. Det var jättesvårt. Det var att tänka i banor att hur ska vi ordna pedagogiskt så att alla kan ta till sig ny uppdaterad kunskap. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska tänka. Men det var jättesvårt att tänka nytt innan man kom upp i den här tröskeln att förstå. Ja. Vilka kurser har ni gjort nu? Medicinsk grundkurs och livsstilsfaktorers påverkan på hälsan och livsstil. Ja. Har ni fått respons från eleverna? Har de gett några kommentarer på den här webbaserade kursen? Ja, de tycker att den är väldigt serviceinriktad. Det finns material att nå via länkar och YouTube och inläsningsmaterial. Så de tycker att det är väldigt bra att det finns att söka. Vi har lagt upp en struktur där man hittar material. Det är den respons vi har fått. Ja. Om jag får ställa den här frågan med pedagogik och teknik, hur går det att förena de två? Det har ju gått över förväntan. Det har varit jätteroligt. Teknik och pedagogik är släkt med varandra, tycker jag. Det var ett nytt sätt att tänka för mig. Jag har lärt mig jättemycket att man visst kan jobba på ett mycket pedagogiskt sätt, på ett tekniksätt. Den utbildning ni har satt upp, det är ju en sån här varvad kurs. Vad lägger ni på nätet och vad lägger ni på kursträffarna? Vi lägger allt på nätet. Det vi har som syfte för träffarna, det är att uppsamla. Finns det frågor? Finns det svårigheter? Omtentamen? Kursstart har vi lagt och kursslut. Allt annat är på nätet. Ja, och hur lång är utbildningen? 1,5 år, 3 terminer. Ja, okej, då får jag önska lycka till med apoteksteknikerdistansutbildningen. Tack så mycket. Ja.